Ja, då sitter jag här på Sportfiskemässan med Jimmy Lindahl från CVC. Ja. Då har jag en fråga till dig. Hur började ditt fiskintresse? Ja, för att göra en lång historia kort så... Det började väl egentligen ute i min mormor och morfar hade en stuga ute i havet. Och de var ute och lite nät och så där ju. Så... Och då fick jag följa med ut och hämta de här näten och hämta fisk och vara med på det. Och jag tyckte det var vansinnigt roligt och intressant. Så första gången fick följa med ut och vilka torsk var det. Och det var ju liksom en helt ny värld som öppnades för mig där. Och det var ju liksom det som, just spänningen med vad som finns under vattnet. Det är det som liksom, som lockar. Och... Efter jag hade fått fiska torr så fick jag åka ut och fiska gädda också i skärgården då. Och det var ju, det satt ju sin prägel direkt. Jag kan säga min andra gädda någonsin sen, den vägde faktiskt 10,1 kilo. Ja, det är ju helt okej. Fantastiskt. Ja. Jo, och sen är det ju nästa fråga. Hur du kom in i fiskebranschen? Ja... Det är ju, jag har varit inblandad i fiskebranschen både när jag har hållit på med mycket meter för. Okay. Men huvudsakligen var det här med CVC. Jag lärde känna trumman och grabbarna här och vi var ute och fiskade tillsammans. Jag har ju massa idéer och vilja att få fram saker och ting. Och på den vägen är det. Och sen så har det bara kommit därefter så att säga. Och sen är det ju en fråga som jag tycker är lite intressant. Vad är ditt jobb egentligen? Ja, man säger som innan varför jag har börjat med sportfiske. Och det är ju liksom, det är ju det här med vatten och fisk. Det är ju liksom, det upptar hela mitt liv. Min tankar hela tiden. Det är vatten och fisk. Det roligaste, det mest spännande jag vet. Och naturligtvis då jobbar jag med vatten och fisk. Jag är biolog. Jobbar med biologisk återställning av sjöar och vattendrag i olika former. Både återställade, det manipuleringar av vattendrag eller sjöar. Då. Så att jag är stationerad nere vid ringsjöarna i Skåne. Och där har jag jobbat nu i 8 år med ringsjöarna. Och sen utöver det så är det ju, jobbar jag för länsstyrelse, fiskeriverk. Och det är ju elfisken, provfisken, olika utredningar om vatten och fisk då. Så att jag lever och verkar för vatten och fisk. Jo, det är ju, låter som ett spännande yrke. Men sen är det en fråga som många undrar över. Vad är din största gädda? Ja, min största gädda är 18,1 kilo. Tagen ner i Lödå på Mete. Och det är ju en sån där sån fisk och sån magisk dag som man aldrig glömmer. Jag känner det pirret fortfarande om jag tänker på det. Det är helt enormt. Jo, det kan jag förstå. Nu tackar jag för mig. Och ja,